Välkomna, kära tittare. Det här är det andra programmet i serien om buddhismen och österländska religioner. Men det kommer det mest att handla om, om buddhismen. Och I det här programmet ska vi titta på Buddhas syn på världen, på människan och buddhismens lära om, om det hela. Buddha han föddes ju som en prins i ett kungadöme. och Det hade kommit en profetia om hans liv just när han var nyfödd. En guru kom och, och, och sa att eh, den pojken kommer antingen att bli en guru, alltså en vis man eller han kommer att bli kung, för hans pappa var nämligen kung. Och Kungen ville att sonen som föddes skulle bli kung, skulle bli efterträdare till honom. Men den här profetian sa också, sa också att om den här pojken får se lidande i världen, då kommer han inte att bli kung. Han kommer att bli en guru. Och Det gjorde att man isolerade den här pojken i kungapalatset och i trädgården, de närmaste omgivningarna. Och Man höll undan ifrån hans ögon alla synintryck som kunde visa honom att det fanns lidande i världen. Men efter han växte upp Ja, han fick uppleva all den lyx och rikedom som fanns då. Han gifte sig som 16-åring med en släkting, en kusin. Han hade, var omgiven av många vackra människor, kvinnor. Han hade allt vad man kan önska sig. Men så konfronterades han så småningom med lidande i världen. Han såg en gammal man han såg en sjuk, han såg en död, han såg en tiggare. Oj, han förstod att oj, oj, den här världen innehåller lidande. Och han började grubbla. Hur ska vi hitta ett sätt att undvika lidande? Den tanken upptog honom väldigt mycket. så Han började följa hinduiska gurus. Och han började följa senare en särskilt fanatisk sekt, eller strikt sekt, ska man säga. Inom buddhismen som kallas för jainismen. Han levde i sträng asketism. Han tvättade sig inte, klippte inte håret eller naglarna. Tvättade sig inte heller. Det sägs att han åt bara ett korn ris om dagen. Huruvida det är sant det är väl, kan vi inte veta. Men han blev till slut så mager att när man tog med handen om livet på honom så greppade man ryggraden. Men han insåg att oj, det här asketiska livet det gav honom inte svaret på hur man undviker lidande eller kommer, kommer på en, en idé om hur vi ska undvika lidande. Och så en dag så sitter han under ett träd i Bodh Gaya i norra Indien. Han sitter där med en kopp ris och han funderar. Och Plötsligt så får han se en vision. Han fick se då i den här visionen hur han attackerades liksom av frästelser. att lämna det här asketiska livet och ge sig hän igen och det liv i lyx som han en gång hade levt. Men det står att han stod emot de här frästelserna. och när det var över så menade han att han hade funnit vägen som skulle leda ut ur lidande. Och Han kallade den vägen för den gyllene medelvägen. Och Han kom där med fyra teser om de fyra nobla sanningarna. Jag ska läsa de fyra nobla sanningarna som han då började undervisa sina efterföljare som hade lämnat honom, för de kunde inte stå ut med att vara med honom. Han var smutsig, han luktade illa, han var svag. Han kunde inte stå på sina ben till slut, han var nära döden. Så de lämnade honom. Men nu, när han hade kommit på den gyllene medelvägen och började undervisa om den, då samlades de omkring honom igen. Och den första tesen det var att det existerar lidande. Ålderdom är lidande. Sjukdom är lidande. Döden är lidande. Föreningen där man inte älskar är lidande. Skilsmässan från det man älskar är lidande. Att inte tillfredsställa sitt begär är lidande. Kort sagt, fasthållandet vid det jordiska är lidande. Tes nummer två. Lidandets orsaker. Längtan efter att återfödas, förenad med njutning och begär. Törsten efter nöjen, efter att vara till och efter makt. Alltså därifrån kommer lidandena. Och så finns det en möjlighet att upphäva lidandet. Och Det var tredje tesen. Lidandets upphävande kommer genom utsläckande av begären. Och Vägen som leder till lidandets upphävande har åtta grenar. Den rena tron, den rena viljan, det rena språket den rena handlingen, det rena levebrödet, den rena fliten den rena uppmärksamheten, den rena meditationen. Och Det är den rena uppmärksamheten, sjunde steget i den här åttafaldiga vägen som är mindfulness-lärans grundsten. Jag kan nämna lite grann. Den rena tron. Du måste anamma de fyra nobla sanningarna och den åttafaldiga vägen. Den rena viljan. Du måste göra det av med sinnenas njutning. Du får inte hysa något ont mot någon och inte skada något levande. Det rena språket. Ljug inte, skvallra inte, förolämpa inte någon. Håll inte på med fåfängt prat. Den rena handlingen fördärvar inget levande. Ta bara vad som ges till dig. Begå inte någon olovlig sexuell handling. Du måste förtjäna ditt levebröd på ett sådant sätt att det inte skadar någon. Den rena fliten. Du måste beslutsamt och heroiskt kämpa mot att ondska uppstår inom dig och du måste överge de onda egenskaper som kan finnas inom dig Sträva efter goda egenskaper och uppmuntra det goda du har så att det växer till och du blir perfekt. Den rena uppmärksamheten. Var observant, energisk, vaken, begrundande fri från begär och sorg. Rätt meditation. När du har gjort dig av med alla sinnenas förnöjelser alla onda egenskaper, glädje och sorg måste du gå in i de fyra graderna av rätt meditation vilka kommer genom koncentration. Vi ska komma tillbaka till det lite längre fram. Hur var Buddhas syn på människan? Ja, han menade ju då framför allt att tron på att vi är en människa, att vi har ett ego, ett jag, Det är det som orsakar lidande. För Vi vill fortsätta vara människa och vi vill tillfredsställa en människas alla begär. Och när vi inte kan det alla gånger så orsakar det lidande. Så han menade att vi har inget ego, vi har inget jag. Att vi skulle vara en, en, en person, det är en illusion. Han menade att istället så består vi av fem egenskaper som förändras från tid till annan, som inte är detsamma från dag till dag. Och de fem egenskaperna kallar han för skandas, fem stycken skandas. Och det första är formen, det vill säga vår kropp, vår mänskliga kropp. Den har ju förändrats ifrån det vi var ett foster i vår mammas mage Tills vi föddes, växte upp, blev vuxna, tills vi åldras och tills vi till slut dör. Hela tiden så förändras vår kropp. Alltså är det inget beständigt med vår kropp. Utan han sa så här... Vår kropp och vår tillvaro i den här världen är ungefär som en skumbubbla som flyter fram på Ganges. Du ser en skumbubbla flyta fram på vattnet och du tror att det är någonting att hålla i. Tag. Men när du tar i skumbubblan så är det ingenting. Och så är det, menar han, med vår tillvaro här i världen och med oss, med vår mänsklighet, vårt ego. Det är som en skumbubbla på, på Och Det andra skandas, det är viljan. Och han och Den tredje det är känslan, det är medvetande det är uppfattning. Så Både vilja, känsla, medvetande och uppfattning förändras från kanske dag till dag, eller tid till tid till eller ibland från timme till timme. Han säger att känslan den är som en vattenbubbla. Uppfattningen är som en hägring. Det, är alltså inget verkligt, det vi fattar, uppfattar det är inget verkligt, det, det är bara en hägring. Viljan är som stammen på ett bananträd. Du vet, En bananträds stam består ju av lövbara blad. Man kan skala av det ena bladet efter det andra. Och Han menar att vår vilja är att likna vid stammen på ett bananträd. Och medvetandet är som ett spöke, säger han. Det är alltså ingenting som är verkligt. Allt är bara en illusion. Och så tog han en liten dyngboll och höll upp. Och så sa han så här att tron på ett permanent oföränderligt, stadigt själv-ego. Om den tron är bara så liten som den här lilla dyngbollen så kommer den att ruinera den upphörande, det totala utplånandet av lidande. Alltså så länge som vi har minsta lilla gnutta av tro på att vi är ett jag, har en själ är en människa permanent. Om vi tror på det så, så ruinerar det våra möjligheter att kunna undslippa lidande. Alltså måste vi på något sätt bli av med den här uppfattningen att vi har ett jag. Att vi är en, en människa, en individ. Och det sker då på olika sätt. Det sker genom vi ska, vi ska komma fram till det sedan. Men det är genom meditation. Då Han sa att varje människa måste själv komma under underfund med eh, genom meditation, att hon bara är en illusion. Vi ska ta och titta på den allmänna kan man säga, österländska uppfattning, världsuppfattningen. Och det finns eh, ett monument som man ser i alla tibetan buddhistiska länder. Den, eh, den, det monumentet består av fem delar. Och vi har faktiskt sådana också i Sverige, åtminstone i Fällingsbro har vi det, eller utanför Fällingsbro. Jag tror att man har byggt det någon annanstans i vårt land också. Nu är det så här att man har tagit en del ur Bibeln och blandat in i den buddhistiska läran, faktiskt. Nu var det så här att Buddha föddes ju 563 år före Kristus. Men innan buddhismen kom till Tibet så hade det gått 600 år efter Kristus. Och Evangeliet började predikas i Indien år 52 genom aposteln Thomas. Och till Kina kom kristendomen 635 genom en nestoriansk missionär som hette Alopen. Så Buddhisterna hade fått lite nys om eh, bibliska verkligheter. Och när man tittar på teologin, speciellt inom så kan man se att man har tagit bitar där ur och applicerat på Buddha och i den buddhistiska läran. Och här är en av dem. I Bibeln så står det så här att det fanns en ängel i himlen som hette Lucifer. Och han kastades ner till jorden. Därför att han blev högmodig. Han vill bli, ville bli som Gud, eller större än Gud. Och med honom så rasade en tredjedel av änglarna också ner till jorden. Och här så säger man då i den buddhistiska världsuppfattningen att en gång före all tid så fanns det en fullkomlig värld, en himmel. Men det inträffade en katastrof och det rasade alltihopa. Och ut ur det raset så bildades etern. Det är alltså toppen på, den, på det här monumentet som kallas för stupa. Ur etern bildades luften. Ur luften bildades elden. Ur elden bildades vattnet. Och ur vattnet bildades materien. Det är de fem delarna. Materium, materia, det är vatten, det är eld, det är luft och det är eter. Detta kallar man då för makrokosmos. Och det motsvaras då av mikrokosmos. Som, då tar man en människokropp. Och man säger då att i den här kroppen så finns det chakrapunkter. Fem stycken chakrapunkter. Det nedersta chakrat i kroppen det kontrollerar skelettet. Det motsvarar alltså materien i den här stupan, jorden. Alltså, skelettet är ju fundamentet i, i kroppen. Nästa chakra det kontrollerar blodet och det korresponderar till vattnet i den här stupan. Alltså blodet, och, och urin och allt annat av slem och vätska som flyter i kroppen det korresponderar till vattnet. Sen så har vi elden. Och Då är det känslorna. I, vi vet och säger att i där har vi känslocentrum. Säger vi. I alla fall när vi blir rädda och nervösa så känner vi hur det bränner till i Mellanjärdet. Så det, det är, korresponderar till elden i det här monumentet, stupan. Så och Sen så har vi då det fjärde chakrat, det är lungornas chakra. Och Det motsvarar då luften i det här monumentet. Och så har vi det femte chakrat, och det är strupens chakra som motsvarar eten i det här monumentet. Och Det finns mer om det här som vi ska ta fram längre fram när vi ska tala om yoga, så jag går inte in på det. Men man kallar människokroppen för mikrokosmos i motsatt till makrokosmos. Man menar att både mikro och makro består av samma, samma saker. Och vi människor är alltså längst ner, längst bort ifrån den här fullkomliga världen som en gång fanns. Och vi ska tillbaka dit. Och vägen tillbaka dit, det ska vi tala om lite senare i ett annat program. Man tror också på någonting som kallas för karma. Karma betyder handling. Du har hört om det. Att Om man gör goda gärningar så får man ett bra karma. Och Då reinkarneras man, det vill säga återföds till någonting bra. Har man mycket dåliga gärningar, ja, då, då blir inte nästa liv så väldigt bra. Inom buddhismen och inom den här österländska tron så finns det ingenting som handlar om förlåtelse. Att man kan få förlåtelse för det som man har gjort fel. Utan Det handlar hela tiden om att man ska kompensera det som man har gjort fel. Har man gjort en ond gärning kanske man måste göra flera goda gärningar för att kompensera för det dåliga man har gjort. Och problemet är att ingen människa vet hur de ligger till här om de goda gärningarna är fler än de onda. Man vet inte vilket karma man har och man vet inte vilken form man kommer att ta i nästa liv, efter döden. Vi ska då titta på ett hjul här som man kallar för livshjulet och som beskriver just det här. Det här hjulet hålls i dödsguden Maras grepp. Du ser överst. Ovanför det här hjulet, ett otäckt huvud. Det är dödsguden Mara som, som håller det här hjulet i sin hand. Vi kristna vi brukar sjunga om Jesus, att han håller hela världen i sin hand. Men här har man en, en mycket dystrare syn på vem det är som håller livet och världen i sin hand. Den yttersta cirkeln på det här hjulet det beskriver olika scener ur en vanlig människas liv. Den och så är det en stor cirkel däremellan, uppdelad i sex olika delar. Det finns alltså sex olika former som, som nästa liv kan anta. En av de formerna beror på vilket karma man har. Har man ett bra karma? Har man alltså övervunnit alla begär? Har man övervunnit allt vad kärlek, hat, sorg glädje heter? Kanske man har måste leva hundratals liv för att bli av med de känslorna. Men har man blivit det, har man dött från insidan, så att säga, från allt detta ja, då kan man komma fram som en, en gud, som en eh, bodhisattva. Vi ska återkomma till vad en bodhisattva är lite längre fram. Som en gud som kan hjälpa andra människor att nå nirvana. Men även en sån måste dö igen och börja samla på sig ett nytt Nytt karma. Om man inte har lyckats så bra så kanske man återföds som en halvgud, som en titan. Det är, den, det är nästa bild, med sols, i den här bilden. En titan. Och har man burit sig riktigt illa åt, ja, då kanske man blir ett djur. Och det är därför man är så rädd om att man inte ska döda något djur. För Det kan ju vara en människa som har återfötts till ett djur man brukar säga att de här lösa hundarna som springer omkring i Lhasa i Tibet det är munkar som har syndat och som har återfötts som, som vildhundar. Men, och vi, vi kan se ibland hur hinduer och buddhister sopar gatan framför sig för att inte trampa ihjäl någon insekt. Och man sopar bänken där man ska sätta sig ner för att man inte ska råka sätta sig på en insekt. Men även djuren måste återfödas igen och samla på sig karma. Men har det gått riktigt illa för en, ja, då kanske man återföds som en helvetesvarelse. Man tror inom buddhismen på 18 helveten. Åtta är kalla, åtta är varma. Ett, i ett av dem så slits man i stycken. I ett annat så krälar man i allsköns orenhet. Och nu har man den här dystra tron att det första som händer när en människa dör vare sig hon har ett bra karma eller ett dåligt karma det är att hon hamnar i helvetet för en kortare eller längre tid beroende på hennes karma. Och Därför är alla äldre människor så fruktansvärt rädda när de närmar sig den tid när de vet att de ska dö. Oj, De vet inte till vilket helvete de kommer. De vet inte hur länge de måste stanna där. Och de vet inte hur nästa liv ska se ut. Ja, och sen då... Om vi går vidare nu, jag ska inte fördjupa mig i det just nu. Så kan man återfödas som en hungrig ande, en otillfredsställd ande som cirklar runt i tillvaron utan att hitta tillfredsställelse. Men den måste också dö och samla på sig nytt karma och bli något annat i nästa liv. Om den har tur. Eller så kan man födas som en människa. Problemet är att man inte vet vad för slags människa man blir. Är man en människa som sitter på en gata i Kalkutta. full med spetelska. sitter där och, och tigger för sitt livs uppehälle? Eller blir man en rik, stark, frisk, lycklig person? Ja, det beror på ens karma. Det här får också konsekvenser. Då man ser en sån här stackars fattig, sjuk människa, så tänker man jaha, det är den människans öde. Det är så hon ska ha det. För hon hade ett dåligt karma. Karma, det är alltså det som de här fem skandas har lyckats åstadkomma. Och dessa fem skandas flyttar alltså in i en annan människa när människan som har dem dör. Så den människa som sitter där på en gata i Kalkutta har inte själv förtjänat det här. Utan Den lider för någon annans karma som har farit in i den. Och likaså Den som är rik och lycklig Den kan inte heller tacka sig själv för vad den har gjort i tidigare liv. Utan Den har fått det här av någon annan som levt, levt ett bra liv. Så Det här är inte schysst. Men det här är alltså den tro man har om hur det är att leva och hur det är att dö. Därför ska man inte heller tala om för en buddhist att Gud är kärlek. Många vill börja och tala om för buddhister att Gud älskar dig, han, han är kärlek. Nej, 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 säger en buddhist. En som älskar kan inte vara Gud. För att bli det måste man sluta älska, hata, glädjas, sörja, sluta ha önskningar och drömmar. Nej, nej, en sån kan inte vara Gud. Så vi får tänka efter vad vi ska börja med när vi, när vi ska tala med en buddhist om Gud. Då börjar vi med vad Bibeln säger om människan. Vi ska läsa från Första Moseboks tredje kapitel. Första kapitel. Där står det så här. Bibeln tar oss till paradiset, till Edens lustgård. Herren säger Låt oss göra människor till vår avbild, till att vara lika oss. Det ska råda över fiskarna i havet, över fåglarna under himlen och boskapsdjuren och över hela jorden och över alla kräldjur som rör sig på jorden. Alltså, och så säger han, och Gud skapade människan till sin avbild. Till Guds avbild skapade han henne, till man och kvinna skapade han dem. Gud välsignade dem och sa till dem, var fruktsamma och föröka, och föröka er och uppfyll jorden. Lägg den under er och råd över. Och så räknar han upp allt det som är skapat. Vi är alltså skapade till Guds avbilder, till någonting fint, till någonting underbart. Och eh, den säger också att det är människan förelagt att en gång dö och sedan dömas. Vi ska inte leva liv efter liv efter liv här och dö död efter död efter död. Vi har bara ett liv att leva här, vi har bara en död att dö. Vi ska titta också på en annan psalm, i det 139 psalmen. som berättar om hur Gud var med ända ifrån det vi, det vi föddes. Och det är kung David i Bibeln som har skrivit den psalmen. Han skriver så här. Du har skapat mina njurar, du sammanvägde mig i moderlivet. Jag tackar dig för att jag är så underbart skapad. Jag underbara är dina verk. Min själ vet det så väl. Benen i min kropp var ej osynliga för dig när jag formades i det fördolda, när jag bildades i jordens djup. Dina ögon såg mig när jag ännu var ett outvecklat foster. Alla mina dagar blev skrivna i din bok. Det var bestämda innan någon av dem hade kommit. Och I brevet så läser vi också att Gud hade utvalt oss i honom innan världens grund var lagd. Vi fanns i Guds hjärta, vi fanns i Guds plan innan världens grund var lagd. Vi har också en annan syn på lidande. Bibeln talar om att det är genom mycket bedrövelse och lidande som vi måste gå igenom för att ingå i Guds rike. Men så säger Bibeln så här i Roma brevet 8 och 8.18. Vi vet att den här tidens lidanden väger lätt i jämförelse med den härlighet som kommer att uppenbaras och bli vår. Vi vet att lidandet kommer att ta slut. Och det slutar inte i helvetet för oss. Det slutar med att vi får vara tillsammans med Gud i evigheten i himlen en gång. Det är vårt härliga hopp.